Alexandersson. Kommer med inlägget in mot Morad. Morad gillar att skjuta härifrån. Morad skjuter! I mål! Härligt av Jörs Morad som har två fina fötter. Den här gången är det den vänstra. Ingen press på göteborgaren från Hammarby-spelare. Och där borde man veta om att Morad älskar att skjuta. Det är 1-0 till IFK Göteborg. Och det är en ganska kaxig målgest också från Morad. Och vi väntar på reprisen. Så här ser det ut. Morad tar ner bollen, vänder. Ingen spelare hinner komma upp i press. Och Morads placering är perfekt.